Det handlar om hur vi kan bygga hälsofrämjande bostäder för äldre och på vilket sätt som det är en samhällsnytta. Så vi hade en debatt här med politiker, allmännyttan, SPF seniorerna och forskningen. Det är en stor vinst både för samhället och för individen, den åldrande människan, att man ska kunna leva självständigt på äldre dagar. Men vi skapar inte de bostäderna just nu, utan då måste vi alla samverka, förstå vad det är vi behöver göra och komma igång. Se till att det händer. Tack. Tack.